Ja, jag ser. När du börjar bli mätt på godis. Nej, det är otroligt att man sån här mycket är duktig. Han bor i Sibirien. Ja, tack så mycket. Tack. Och vad var också gjort med Galaxy S-tullet på? Bra, den första. Ja. Men har du med läsrätt och köper böcker på sånt? Mm. På den så då kan man ladda ner såna här bokstores. Väldigt, väldigt naturliga färger. Det finns en som heter Kobo. Och det har...